Ja, Fredrik Börjesson, en seger här i Södden över Lönnskog. Vad syns du om kampen? Jag tycker det är en bra match. Det enda är ju att vi släpper lite lätta mål kanske. De får kontra på oss och... Ja, de är ju snabba och de är duktiga på det också. Så det, nej, men jag tycker vi är en bra match, absolut. Du skårer och du ger en assist. Vad syns du om din egen insats? Ja, men det känns bra. Det känner mig pigg i benen. Och sen är det tillfälligheter. Ibland så är man på rätt plats vid rätt tillfälle och lite sådär. Men det är alltid kul att göra mål, absolut. Sen är det riktigt kul att Örjan får göra två stycken som kanske inte haft så mycket tid heller. Så, och få avgöra också. Han gör en supermatch alltså. En liten pause nå før det blir en bortekamp mot Tønsberg. En hall jeg aldri har vært i, men en liten hall. Hva tror du den går? Ja, jeg vet lite om. Jeg har haft noen kompisar som har spelat her faktisk förra året. Så jeg vet lite grann om den, men ikke supermycket da. Men det er vel bare å kjøre på som jeg har gjort. Det er inga krusiduller, tenkte jeg säga. Men det er bare å kjøre på som jeg har gjort og fortsette på det spåret. Og lykke til. Takk.